Jag tänker att Talang är ett stort familj för mig. När jag kom hit först i audition, jag började känna så. Och nu står jag i final och det är jätteotroligt faktiskt. Sverige, nu är det mitt land och jag är jätteglad att folket också tycker om mig. Vidare till final är Ibrahim! Och de också skriver och säger fina ordet om mig. Jag vill säga att familjen betyder allt för mig. Speciellt jag tycker om mamma. Och jag tycker att hon är en jättestark kvinna och hon lärde mig allt. Jag vet att min mamma och syster är stolt över mig och jag älskar dem också mycket. Nu tränar jag faktiskt varje dag för att svenska texten ska sitta och melodin ska sitta. Jag har kämpat jättemycket och jag tror att det ska vara bra. Ibrahim med Håll mitt hjärta. Varsågod Kakan. Alltså Ibrahim, jag är inte ledsen för att du är min buzzer. Alltså tänk den här resan som du har gjort. Nu står du här. Alltså är du nästan lite för proffsig undrar jag. Du känns liksom så trygg i den här genren. Du gör det här. Varje gång du sjunger så är det så här helhjärtat, helt proffsigt. Jag vet liksom inte vad jag ska säga. Och sen så längtar jag, alltså jag längtar efter att se din karriär och få se att du gör lite andra låtar. Men alltså jag är också så nöjd med det här. Ja, och jag ska ju tacka Kakan som tryckte på den här Golden Buzzern och skickade hit. Tänk inte på det nu, Batra. Nej, men, däremot håller jag inte med. Jag längtar inte alls efter att höra andra låtar. För att varje gång du kommer hit så väljer du den perfekta låten, pluggar in den. Och det är precis sådana låtar som där din brytning, det blir liksom bara en krydda som förhöjer låten. Ja, jag säger Ibrahim, vet du The Cookie Monster från Sesame Street? Ja, Cookie Monster. You are the monster. Du är inte jag. Nej, men det är du är the camera monster. You eat the camera alive. Varje gång du börjar sjunga, jag är lite like osäker, and then I just look at your face and I just sense I'm a faktiskt allting är bra. Jag tror att du är en riktig superstar. Också, du kan bli en jättebra skådespelare, jag tror det.
Nu behöver du inte bli skådespelare än. För att om jag satt ett skivbolag här idag så är det fullständigt klockrent vad du ska göra. Du tar våra klassiska nordiska melodier med svenska texter och du gör dem på ett helt nytt sätt. Och där ligger din styrka. Jag vet inte, ibland är det nästan så det kan låta lite surt. Från de kaukasiska kvartstonarna du sjunger är så sofistikerade att det nästan ligger lite utanför. Men så landar du alltid precis rätt och du vet man att du är precis där du ska vara. Och då kommer det där vackra vibratot. Som gör att de här låtarna låter på ett sätt som vi aldrig hört om tidigare. Så den tröttaste nordiska melodin kan få nytt liv. Tack Ibra. Woo! Ibrahim, hur känns det att stå här i finalen? Oj, det känns det jättebra. Och jag är också precis som svettas. Ja, vi svettar allihopa. Det känns det jättebra att vara i final. Jag är jätteglad att jag gick vidare. Så... jag tackar till hela svenska folket att de röstade mycket på mig i semifinalen. Mm. Så. Och nu håller vi tummarna för att de röstar ikväll också. Vill du göra det, då är det 099-416-03 som gäller. Eller skicka in en trea till 72-400. Tack Ibrahim. Tack.